Välkommen till en ny film. Idag så ska vi köra här en gallring. Det är ett ganska stort område. Cirka 30-35 hektar. Det är på egen skog då, så att det är skogsbolagets egna. Vi har väl huggit det mesta, men vi har kvar här i ena hörnet då. De här orangea trekanterna eller trianglarna är stenblock, stenpartier, så att det är ganska stenigt här. Och så ser ni även på höjdkurvorna att det är ganska brant. Man ser det på den här kartan bättre. De här röda partierna är att det är brant, och ju rödare det blir ju brantare är det. Jag skulle tro att det här är 25-30 grader kanske. Och då börjar det ju vara gränsfall ibland att man kan ta sig upp. För här är det ju backvägar då, så skotan backar ju upp och lastar ner. Men här ska vi nu, ni ser det här rosa eller lila vita är en utmarkerad körväg då, som traktplaneraren har tyckt att det går att köra på. Det är lite konstigt dock att det inte går hela vägen, men ja. Så att nu får jag helt enkelt lita på det, och det är inte alls säkert att det kommer gå. Så att vi får väl se, vi får lägga till i slutet av videon om det gick eller inte, för jag tror inte att vi kommer hinna hela vägen upp medan vi spelar in videon. Så att då har vi tanken då att jag kan köra upp hit, och så kanske man kan göra en skråväg här i alla fall. Ser ut att vara platt. På något sätt så att man kan ha en uppfartsväg och så kör man ner. Om det skulle vara så att skotaren inte kan backa upp. Här var det ganska mycket skrå, lite mer än vad det ser ut. Men i värsta fall så går det väl att ha det här som en uppkörningsväg, och så får man göra något lite bredare skråväg där. Men jag undviker helst det. Dels för att det blir så himla brett, lutar, och så blir det ganska långt. Så jag ska prova det här alternativet. När de liksom har varit och ritat ut det, så får vi lita på det. Så att det är väl det som är tanken med dagens video och dagens huggning. Ni får väl ursäkta lite grann om det är så att det är lite dåligt. Det regnar ju lite grann, men tyvärr så regnar det liksom lite för lite, så att det blir så här bara någon droppe, och då blir det lite svårt att få rutan helt ren. Vi har ju spolarvätska, men det blir ändå som en dimmig yta på linsen. Sen kommer det vara så nu ett tag här. Vi har väl gjort lite kanske skogsmaskinsvideos på senaste, tyvärr. Det är väl ingenting vi har velat, men det har blivit så helt enkelt. Vi har haft lite fullt upp med annat som ni kanske har sett. Och så har vi snart semester. Vi hugger väl i 2-3 veckor till innan vi går på 4 veckors semester då. Så att risken är, jag vet inte riktigt när den här släpps, men risken är att det blir ett tag till nästa video från skogen. Men vi har spelat in en skota-video och vi har den här skörda-videon, så att vi har ändå 2 körvideos i alla fall som vi får bjuda på så länge. Under semestern kommer det komma mycket annat. Vi kommer att filma mycket från garaget när vi håller på att fixa med det, och även från hjulastar-serien när vi ska fixa till den. Så att det kommer ju komma videos ändå, men kanske tyvärr inte lika mycket från skogen som vi vill då. Sen är skördan lite trasig. Om ni undrar vad som hände med utskjutet, så är det att jag körde manuellt. Jag är lite ovan också, så att det blir väl inte jättebra. Men det är någonting som har gått sönder till smartcranen. Det går inte att aktivera den, utan den varnar på en positionsgivare på teleskopet, alltså utskjutet då. Så att Komatsu ska komma imorgon och kolla på det. De har väl med sig både en kabel och en ny cylinder med givare. Så det ska bytas. Och jag hoppas väl även, det känns som det har glappat till ibland. Det har varnat, det har stängt av lite grann. Men det har ju som varit svårt att felsöka när det händer så sällan. Så jag hoppas väl att det även har lite grann med att göra med det här att den har betett sig lite skumt utskjutet. Så jag hoppas att det även blir bättre nu när vi får det här fixat.
Och sen om ni tycker jag gör lite konstiga trädval här nu till exempel när jag tar bort den här tallen, så är det för att, som jag sa, är det här bolagsskog. Alltså skogsbolagets egna mark, egna skog. Skogsbolag har ju ofta väldigt mycket mark och skog, vilket medför att de har lite andra krav. Nu är det väl oftast frivilliga krav, men det är ju certifieringar och grejer, så att de brukar vilja göra lite annorlunda grejer mot för om man hade varit en privatperson kanske som bara har några hektar skog eller en lite mindre fläck som man sköter på ett annorlunda sätt då. I det här fallet är det ju då att den här 35 hektar stora gallringen som jag surrade om och visade där i början, den har innehållit nästan bara tall hittills tills egentligen nu när jag kör den här vägen. Nu ser det ut att bli mer tall här uppöver, men om ni hade sett mig 20 meter bak närmast bilvägen så var det väldigt mycket gran och löv. Och då är det så att de vill sträva efter att, nu ändras det här lite grann, men jag tror att det är 10% lövandel i deras skogar, gallringar. Och det betyder att alltså var 10:e träd ska vara en björk eller annat löv i snitt på området. Och det är ju väldigt svårt ibland, för ibland står det inte ens 10% innan gallring och så försvinner det alltid på vägar och sånt. Men då får man göra det man kan, som till exempel här finns det ju faktiskt lite björk, så då kan man ju satsa på att ställa ut lite mer björk än man hade gjort i vanliga fall kanske. Och så sen har även granen varit, nu är nog den här ganska frisk, men det har varit väldigt mycket röta i granarna här nere, så att det har nästan varit dags att ta dem faktiskt. Så det har ju passat ganska bra. Och sen tycker jag det är ganska roligt att gallra fram lite björk, för det blir ganska fina och ljusa bestånd. Nu blir det ju som ingen ren lövskog, det är väl bara mer att man ibland när man står och väljer så sparar man någon extra björk lite här och var. Det beror lite på trädplacering och grejer. Till exempel här tar ju björken för den är för nära den här vänstra tallen. Så det hade blivit konstigt att bara lämna den och så ta in där tallen. Så det är inte alltid så, men här kan man ju då passa på att ta bort granarna istället. Så får vi kvar lite björkar. Och det här blir ju även, vad ska vi kalla det, en basväg. Alltså det blir ju en liten huvudbasstråk i alla fall. Men det blir liksom en huvudväg för skotaren mest troligt. För jag tror inte att den kommer kunna backa upp på alla vägar. Så att blir det så kommer ju skotaren köra på den här vägen ganska många gånger. Mer än en vanlig stickväg. Och då får man ta till vägbredden lite grann. Det är ju för att skona alla träd som står bredvid. För att köra en skotare på en väg många gånger så kör man ner rötter och annat. Och så är det även större chans att man glider in i träd och så där hit och dit. Ska man bara köra på en väg 1-2 gånger så går det oftast att köra väldigt tajta passager. För marken är hel, det har inte slagit sig och liknande. Men ska man köra fler och fler gånger så blir det ofta att det lutar mer och mer. Största problemet för en skotare brukar ju vara att det tar i uppe vid stolparna. För lutar det lite grann ner vid banden, liksom att till exempel ena sidan går över en stubbe, så blir det väldigt mycket tryck på den sidan som inte är på stubben. Då lasset lutar ju över på den sidan. Och det gör ju att marken där slits ju mer och blir mer tryck, så där brukar det istället bli en grop då. Så då har du en stubbe på ena sidan och en grop på andra, vilket gör att lasset börjar luta väldigt mycket. Och lutar lasset väldigt mycket så tar det väldigt mycket plats uppe vid stolparna. Och det gör ju att det är lättare att skrapa i träden. Så det kan ju vara att det går jättebra att köra vägen några gånger, men när man har börjat kört där en 10, 20, 15 gånger så har man kört ner marken och det behövs bredare vägar. Och då är det lika bra att jag hugger upp dem lite bredare nu direkt, för att om jag ska göra som jag gör nu, att jag gallrar på vägen upp, liksom på sidorna, för att det ska bli effektivt, så kan jag liksom inte hugga en smal väg, en vanlig stickväg, och så när jag kommer upp dit och ser att men det går att göra en basväg där, traktplaneraren hade rätt, då liksom passar jag på att bredda vägen till exempel på vägen ner eller något. För det går liksom inte, för då har jag redan huggit bort de alternativa stammarna som man hade sparat om man har en bredare väg.
Till exempel nu, vi säger att nu höjer jag bort den här då. Och så om det hade varit så att den här var smalare, vi säger att den hade stått här. Och så hade jag på en vanlig stickväg kunnat trängt mig igenom. Så då lämnar jag den. Men då tar jag ju bort ett träd som står här för att jag lämnar den. Men om jag då kommer på att jag ska bredda vägen och så tar jag bort den här, då blir det att jag tagit bort båda träden. Så man kan som inte prova att göra en smal väg först och så bredda senare om man känner att det blir för tajt, för då har man breddat väldigt mycket. Utan då får man ju skita i och gallra då och bara hugga vägen, men det blir väldigt oeffektivt. Så att man får göra ett val helt enkelt att man litar på planeraren som har ritat ut det där. Och det är inte alltid det stämmer. Det är väl 50-50 kanske, så tyvärr. Men så är det. Annars, nu ska jag inte försöka jinxa något här, men jag måste säga att den här skörden har gått grymt bra senaste tiden. Vi hade ju jätteproblem första 1600 timmar ungefär. Det var ju mycket små läckage och det var liksom såna här konstiga fel som det kan komma på nya traktorer, det brukar det göra, men det var väl kanske mer än vanligt då. Och sen efter det har den gått klockrent. Det har bara varit mindre grejer. Vi har fått byta ut några hydraulrör vid kranpaketet. Det är ju lite större ingrepp, det tar ett tag. Det är mycket man får skruva bort för att komma åt. Men annars så har det varit alltså otroligt bra. Så nu får vi hoppas att det inte jinxar någonting. Men där är vi nöjda då. Senaste som krånglade var ju då i torsdags när det utskjutet. Smartpinnen gick sönder. Men det är ändå ett lindrigt fel, för det går ju hugga under tiden. Det blir liksom inget stillestånd för det, mer än att när det ska fixas. Och där såg ni att det tappar mätningen. Det blir när barken lossar så här lätt. Det har ju varit varmt nu i 2 veckor kanske. Och så har det regnat lite också mellanåt, så lossar ju barken så här. Och mäthjulet som sitter då och ska känna av längden, det trycks mot en barkbit som inte liksom sitter fast i stammen, utan den glider med. Så då kan skördan tappa bort sig vart den är i mätningen. Då kan det bli så där. Men då brukar man känna att det hackar till lite, så att man får ju vara på sin vakt. Annars kan det bli väldigt fel inmätt. Och då spelar det ingen roll hur bra klavat man har. För får den inte rätt förutsättningar rent liksom mekaniskt, så spelar det ingen roll hur du har kalibrerat datorn. Och man får ju vara med liksom på att nu har vi bytt ett nytt mäthjul, så det är ju fräscht. Det är ju extra viktigt den här årstiden att det är fräscha taggar på det, så att det går ner djupt och sitter still. Och så får man ju se till att ha rätt tryck och grejer. Men det går inte att förhindra ändå, utan det är på samma sätt med granen här då. Framförallt gran, även lite löv, men ni ser att det blir väldigt mycket kvistar kvar ibland. Det kvistar dåligt. Och det är ju, fast vi har slipade knivar och har koll på trycken och sådär, så blir det ju ofta så på topparna. Och det blir även så när man flerträdshanterar. Så att, på timmer blir det ju inte då, utan då kan man ju ta om. Men det är även svårt att ta om, för då börjar det slira och då har man förstört virket. Då går det av istället. Så att det är någonting man bara... man får göra så gott man kan, men man får leva med lite ris den här årstiden. Välterna ser ju lite sämre ut. Men det går ofta bra ändå. Det drabbar väl egentligen mest skoterchauffören kanske. Ja, där hade vi en sån. Nu var det en dubbeltopp, så då var det samma princip som att man flerträdar nästan.
ganska grovt här ändå. Det är 0,14 tror jag. 0,13 idag. Totalt på objektet har vi lite klenare, men just den här branten har varit lite grövre. Så brukar det väl ofta vara också. Det står mer skog och grövre skog där det är brant. Dock att hallen var det enormt dålig kvalitet på. Nu var den här inte så stort fel på, men det har varit kanske jag skulle säga 45-50% av tallarna har jag haft alltså en dubbeltopp som vi kallar det. En lärarinna kan man säga. Jag vet inte vad folk brukar kalla det, men att den har 2 toppar från ganska tidig ålder, så det är som 2 stammar som en stam som har växt ihop, som det blir som 2 träd helt enkelt. Och det blir ju oftast bara massa ved av dem. Om de inte är så pass grova så det blir 2 timmer. Men det är ju sällan en gallring. Så att väldigt mycket av uttaget här har ju varit att försöka städa bort den skogen som har dålig kvalitet. Så det har ju blivit lite ojämnt gallrat kanske på det sättet mot som man hade önskat om man fick välja. Det är en typisk gallring man hade funderat lite vad chauffören hade gjort om man gick och kollade på stubbarna efteråt. Då kan man ha tagit som två träd liksom som man kanske stubbmässigt, avståndsmässigt mellan träden hade velat lämna för att det skulle bli en jämn grundyta, men som man har tagit bort på grund av trädkvaliteten. Så det är en typisk sån gallring. Nu börjar vi faktiskt nästan närma oss där. Så kolla på kartan. Där det här rosa-vita strecket är. Det är inte jättelångt kvar. Än så länge är det helt lugnt. Jag antar att det ser platt ut på filmen, men det står nu på datorn att det lutar 17 grader. Och vi är bara på det gula än, så att det kommer nog bli 25-30, så vi får se om vi ens tar oss upp. Det beror helt på vilken mark det är. Ibland om det bara är sand så kan det vara att man bara spinner fast. Man bara gräver ner sig direkt. Och där är väl en anledning att man kanske hade velat ha en XC egentligen, alltså en 8 juli. Det blir inte på samma sätt. Här har vi 2 halvdöda träd. Det blir inte på samma sätt då att du gräver ner, utan då flyter du som mer ovanpå. Lite mer som skotaren gör. Samtidigt tycker vi det är ganska bra att skotaren tar sig oftast lättare och längre upp i branterna än vad vi gör. Och det är ju bra att det är på det sättet, för annars hade man kanske ställt till det så att man högg så långt upp i branterna ibland att skotaren inte kom åt det. Och det är ju inte så bra för varken vi eller skogsägarna att det ligger kvar massa virke där uppe. Då är det bättre att det hade fått stopp då, till en slutavverkning eller något. Så kan det vara. Ja, ni ser ju kvistarna, så man får ta om lite grann och sådär, men det går inte att ta om så himla många gånger, för då går trädet bara av. Det får bli lite vad det blir. Men jag tror väl inte att jag har jättemycket mer att surra om egentligen. Så att ni får väl ha lite tålamod, ni som gillar att kolla på skogsvideosarna, med att det blir lite annat här ett tag. Och hoppas att ni gillar det. Så lovar jag på att vi ska köra mer skogsmaskiner efter semestern då, och satsa lite mer på det. Så att vi får höras i en annan video. Så hoppas att ni har lärt er någonting. Men här ska vi nu, ni ser det här rosa eller lila vita är en utmarkerad körväg då, som traktplaneraren har tyckt att det går att köra på.
Det är lite konstigt dock att det inte går hela vägen, men ja. Så att nu får jag helt enkelt lita på det, och det är inte alls säkert att det kommer gå. Så att vi får väl se, vi får lägga till i slutet av videon om det gick eller inte, för jag tror inte att vi kommer hinna hela vägen upp medan vi spelar in videon.